Hur kan jag minska klimatpåverkan? Sedan 2001 har cirka 35 vindkraftverk havererat i Sverige. Brand i vindkraftverk på Gotland, ramlat brinnande delar. Ett vindkraftverk utanför Ystad har fattat eld. Vindkraftverkets tre rotorblad har ramlat av och ett av dem slungas iväg 100 meter. Jag säger bara så här. Vi ska inte ha några vindkraftverk. Absolut inte. Och hur många vindkraftverk ska gå åt och brinna innan politiker och globalisterna ska inse att de har fel? Ja, svaret är enkelt. De kommer aldrig erkänna att de har fel. De kommer att köra på som en ångvält och ljuga och domdera om det här med vindkraftverk och säga att det är det bästa som finns. Det är för att de vill tjäna pengar på det här, fastän det är inga pengar att tjäna på vindkraftverk. Vad jag kan förstå så är det inte lönsamt alls. Till en helt annan sak. Censur och övervakning av privata meddelanden i nya EU-lagar. Redan till hösten kan EUs medlemsländer och dess medborgare befinna sig i ett helt nytt läge avseende censur och digitala övervakningar. Nya lagar med vittgående negativa konsekvenser för yttrandefriheten och personlig integritet kommer att påverka oss alla. Verklighetsskildringar som publiceras på sociala plattformar kan bli olagliga och ditt vardagliga användande av medieappar kommer att avlyssnas. Medieappar kommer att avlyssnas. Det handlar delvis om det som idag kallas chat control. Där har vi diktaturen inom EU, vill jag påstå. Jag säger så här. EU är en diktatorisk organisation, eller vad man ska kalla det för. Det kommer inte att bli något bra med EU överhuvudtaget. Jag själv kallar det för Europas undergång. Höjd terrorhotsnivå. Höjd hot för terrorattentat från nya tider. Budskapet efter det ökade muslimska terrorhotet från en trea till en fyra och den femskaliga hotskalan, det vill säga högt hotnivå, är från polisen och regeringens sida att vi ska leva som vanligt men vara vaksamma och uppmärksamma. Ja, detta är bara ytterligare ett sätt att skrämmas i förlängningen för att införa förbud att bränna Koranen. Hela tiden, gott folk, så håller de på det här sättet för att skrämma oss och för att införa sin makt över hela jordens befolkning. Det är bara det går ut på. Så har de jobbat hur länge som helst. Men det går fortare att få reda på saker och ting nu när vi har digitala förmågor och grejer att kunna läsa och ta reda på saker och ting. Vad som sker runt om i världen och deras syfte. Och deras syfte är makt. Deras syfte är pengar och inget annat. De kan aldrig få nog av pengar. Istället för att hjälpa jordens befolkning som behöver hjälp, så hjälper de ju folket. De hjälper inte folket ett endaste dugg. Tänk på det, mina kära vänner. Det är något fruktansvärt att vara så naiva. Och det här med NATO exempelvis, när man kommer in på det. Hur många av politikerna vet vad NATO innebär överhuvudtaget? Knappt någon.
Och där har du också, det gäller också bara pengar. Är det då så väldigt trevligt att för föräldrar att skicka ut sina barn och eventuellt sina barnbarn i framtiden ut i strid och komma hem i en liksäck? Alltså de bryr sig inte ett endaste dugg om folket. Inte någonting. Det är bara makt och pengar de bryr sig om och inget annat. Tro inte annat. Och sluta och lyssna på SVT och deras nyheter där. Som jag ser det, som är bara fake news. Och som är bara en, att ni ska hjärntvättas att tro på varenda ord och bokstav som de säger där. Sluta och titta på det. Försök istället att ta reda på fakta om hur saker och ting ligger till. Det har jag gjort hela mitt liv, ända sedan jag började kunna läsa. Nästintill i alla fall. När man börjar och inser det, att det är någonting som är galet med det här. Med nyhetssändningen och allting det här. Då har jag slutat för länge sedan att lyssna på SVT. Och det rekommenderar jag er alla att göra också. Jag kan bara ta ett litet, men kanske obetydligt exempel. Ring P1 exempelvis. När man ringer dit, kommer man då fram till slussen, så frågar de, vad vill du prata om? Och så ska de ha dina uppgifter och allt det där. Och säger jag då att jag vill prata om, som de tycker det är ett känsligt ämne, om jag vill prata om MENA eller något annat. Det här bedrövliga kriget, exempelvis. Ja, då säger de som så att nu har vi fått dina uppgifter. Vi hör av oss om det är så att du kommer med. Då brukar jag säga så här. Nej, jag vet att jag inte kommer med. För jag har varit med för mycket förut. Och det är känsligt att när någon har någorlunda kunskap, Så kommer man inte med i såna här, det här program på Ring P1. Men däremot på Sveb-TVs, Ring Sveb-TV, där kommer man med. Där finns det yttrandefrihet till 110%. Och det är så det ska vara. Det var mitt för idag. Och tack för att ni tittar. Prenumerera det gratis och tryck på klockan där nere. Så får ni nya anvisningar. Och är det så att ni vill swisha en slant, så kan ni göra det till 0739448241. Vi säger det så. Trevlig helg. Imorgon klockan 9 blir det live. Hej.